Då har vi två butiker som säljer samma hörlurar då, och så är det rabatt, och den ena säger 20% rabatt, spara 130 kronor, och den andra säger butik B 25% rabatt, spara 200 kronor. Var är det billigast att köpa de här hörlurarna? Och det vi gör då, det är att vi beräknar priset i butik A och i butik B. Så vi tittar på priset på lurarna efter rabatten. Sådär. Så om vi tittar på butik A först här då, så kan vi titta på hur mycket kostar lurarna före rabatten. Så pris före rabatt. Det kan ju beräknas enligt våran sån här, vi har andel är lika med delen genom det hela. Och här så vet vi ju inte det hela, men vi kan alltså räkna ut det genom att säga det hela är lika med delen delat med andel. Och den här kommer vi att använda oss av i båda fallen här för att räkna både butik A och butik B. Så den kommer jag använda mig av flera gånger. Och så tittar vi då det hela. Då är vi tittar på rabatten. Det är 130 kronor. Så jag tar 130 och delar det med andelen som är 20%, alltså 0,2. Så 130 delat med 0,2, det är 650. Så pris efter rabatten blir då 650, som är priset före, minus de här 130 kronorna. Och 650 minus 130, det är 520. Så där vet jag det att priset efter rabatten är 520. Och så tittar vi butik B. Pris före rabatt kunde vi räkna ut som det hela då. Lika med delen, och det är 200. 200 delat med andelen som är 25, alltså 0,25. Så 200 delat med 0,25. Det är lika med 800. Och så tar vi pris efter rabatt. Blir då 800 kronor som var priset före rabatten minus 200. Det är 600 kronor. Så var någonstans är det billigast att handla? Ja, butik A har ett pris på 520 kronor efter rabatten. Och i butik B så är priset 600. Så svar. Det är billigast. Att handla lurarna i butik A. Och motivering se ovan. Sådär.